Hej på er och välkomna till den här videon. Ibland kan vi hamna i en situation där man inte känner någon motivation alls. Man kanske har mål inom exempelvis träning, skola, eller att man vill uppnå ett visst antal följare på Instagram, eller att man vill ta körkort, eller vad som helst egentligen. Men man hittar inte energin och motivationen som krävs för att nå de här målen. Så i den här videon ska jag ta upp lite tips på saker som man kan göra för att hitta motivationen och för att hålla motivationen uppe. Tips nummer ett är att försöka fokusera på ett eller max två mål i taget. För det är lätt hänt att man liksom försöker bli den bästa versionen av sig själv och man ska träna 6 gånger i veckan och bli befordrad på jobbet och ta körkort och allting på en gång. Men du har faktiskt bäst förutsättningar för att uppnå dina mål om du fokuserar på ett mål i taget. Så försök att bestämma dig för vilket mål som du vill börja med och så kan du ta de andra målen sen när du har uppnått det här första målet. Tips nummer två är att sätta upp delmål. För ett stort mål, som att exempelvis ta körkort, kan kännas väldigt oöverkomligt och som att man kanske inte riktigt vet vart man ska börja innan man har kommit igång. Så därför kan det vara smart att sätta upp delmål, som exempelvis, okej, innan 1 maj ska jag ha lärt mig att köra på motorväg. Och sen när du har satt upp ditt delmål så gör du en plan för att nå det här delmålet. Så exempelvis, okej, för att nå delmålet så måste jag övningsköra minst 3 gånger per vecka. Och sen behöver du egentligen bara följa din plan för att uppnå det här målet. Och när du har uppnått dina delmål så kommer du förmodligen att känna dig stolt över dig själv och bli mer taggad på att fortsätta uppnå det här målet. Tips nummer tre är att dela med dig av ditt mål. Berätta för folk runt omkring dig om ditt mål, för det kommer förmodligen att sporra dig till att inte vilja misslyckas. Och det kan dessutom vara lättare att genomföra målet tillsammans med någon annan. Exempelvis om du kanske vill komma igång med träningen så kan du göra det tillsammans med en kompis. Så att ni kan liksom pusha varandra om någon av er tappar motivationen. Det tar ju emot mycket mer att banga om man har bestämt med en kompis för att gå och träna än om man bara har bestämt sig själv för att gå och träna. Tips nummer fyra är att hitta inspiration. För att hålla motivationen uppe måste man också hålla inspirationen uppe. Och det är väldigt viktigt att man kommer ihåg varför man vill uppnå sitt mål. För mig kan det hjälpa att omge mig med människor som inspirerar mig och att lyssna på poddar och se YouTube-klipp och läsa om folk som är framgångsrika i de områdena som jag vill bli framgångsrik inom. Pinterest är också en väldigt bra app för att få kreativ inspiration. Tips nummer 5 är att tänka positivt. Det är faktiskt man själv som ofta står i vägen för sin egen framgång genom att tvivla på sig själv. Det tog exempelvis väldigt lång tid innan jag vågade starta den här YouTube-kanalen för att jag var rädd för vad folk skulle tycka och rädd för att jag inte skulle vara tillräckligt bra. Men ärligt talat, skit i sånt. För att det låter kanske klyschigt, men försök att ersätta de negativa tankarna i ditt huvud med positiva tankar så kommer du att nå så mycket längre. Tips nummer 6 är att påminna dig själv om ditt mål. Genom att printa ut en inspirerande bild eller skriva ut ditt mål på en post-it-lapp och sätta upp det liksom på din laptop eller på dörren eller någonstans där du ser den varje dag så blir du påmind om ditt mål. Om du exempelvis håller på att spara ihop pengar till en lägenhet så kan du printa ut en bild på en riktigt fet, drömmig lägenhet och sätta upp den på väggen så att du kan se den varje dag och komma ihåg varför du sparar pengar. Och det kan också påminna dig om att hålla dig till den här planen som vi pratade om tidigare. Tips nummer 7 är att ta hand om dig själv. En vanlig orsak till att motivationen kan droppa kan vara att man inte tar hand om sig själv ordentligt. Så se till att sova och äta ordentligt och att motionera regelbundet för att ge dig själv de bästa förutsättningarna för att vara liksom produktiv och motiverad. Tips nummer 8 är testa att bara börja. För ibland när man har svårt med motivationen så kan det faktiskt hjälpa att helt enkelt sätta igång. Så tvinga dig själv att gå till gymmet de första gångerna så kommer du förhoppningsvis att hitta motivationen på vägen. Det var alla mina tips för den här gången. Jag hoppas att ni tycker om såna här typer av videor för jag själv tycker att det är väldigt roligt med såna här videor om liksom hur man ska uppnå sina mål och planering och morning routines och sånt där. Så jag hoppas att ni också gillar sånt. Men ja, tusen tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram och så ses vi som vanligt nästa vecka. Hej då!